Hej allesammans och välkomna till en ny video. Och idag ska vi prata om det bästsäljande sminket på Lyko. Och jag kommer testa och använda och göra ett full face med det absolut bästsäljande på Lyko. Och den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Och alla de här produkterna finns såklart hos Lyko. Ni vet att jag älskar Lyko, jag har jobbat med Lyko på riktigt i flera år nu. Och det är min absoluta favoritställe på internet att handla saker. Och det vet ni vid det här laget. Och nu är det nämligen så här, vi ska prata om de bästa säljare. Nu snackar vi, jag har gått in på varje kategori, tagit mest sålda och sen varit tvungen att välja någon av de översta. Och I am very excited about it. Så idag ska vi alltså, det är lite nytt, det är lite gammalt, jag har åsikter om allt som vanligt. Och ni vet att Lyko är min absoluta favorit liksom sida på internet att handla ifrån. Och de har en app, visste ni det? Just nu så är det 20% på massor utav deras sortiment. De har en sjukt stor liksom kampanj med upp till 20% på massor utav produkter. Jag har givetvis länkat alla produkter jag kommer prata om här redan för idag, men du kan också gå in på Lyko och kika. Och Lyko har en app, och som ni kommer se här i bild nu så har jag väldigt mycket poäng på setup. Och det funkar nämligen så att du kan handla där och allting, och dina poäng sparas på ditt inlogg. Och med dessa poäng så kan du köpa produkter, tänkte säga, med poängen. Förstår ni? Ni kan liksom få en bonusprodukt för de poängen ni har. Och som ni ser här så har jag väldigt mycket poäng. Jag har, det är väldigt, väldigt länge sedan jag spenderade några poäng på Lyko. Och jag handlar ju extrema mängder på Lyko. Så jag ska definitivt välja mig några goingar nästa gång som jag beställer ifrån Lyko. Men idag ska vi alltså prata om deras bästsäljare. Jag har saker som borstar, svamp. Jag har, ni vet, saker som ni redan vet att jag tycker om, men som är en bästsäljare av en anledning. Urban Decay All Night Setting Spray, mitt favoritpuder, en sjukt grym primer från NYX. Men jag har också en del saker som jag aldrig har testat innan. Bland annat en highlighter från Bare Minerals. Väldigt otippat, eller man ska säga att den var i topp tycker jag. Jag har typ aldrig sett den här. Jag har nya glossfärger på ifrån Essence. Och jag har en massa annat. Så idag hoppar vi alltså in. Vi ska testa, jag har åsikter. Let's go på de absolut bästsäljarna på Lyko. Okej, vi börjar i den ordningen. Vi alltid börjar på, alltså älskar mina nya naglar. Jag vet att ni har sett dem lite nu, men amazing. Okej, första kategorin är det här. Det här är Schwarzkopf. Ja, gud, ni mördar mig alltid för hur jag säger det, men jag säger så. Och det är Got to be Glue, deras brynprodukt. Det här är en fenomenal produkt. Och jag har använt den massor. Som makeupartist har man också använt original hårgelén, ni vet, som alla har använt i brynen i alla år. Otroligt mycket. Hur jag jobbar med det? Jo, jag jobbar in det här i mitt bryn. Åt alla håll tycker jag är jätteviktigt med den här produkten. Ta lite ny produkt och sedan borstar jag upp dem. Sen är nyckeln här, och det är det tråkigaste med den här produkten. Det är att man måste vänta en stund. På grund av att det är hårgelé så tar det lite längre att stelna än till exempel ett vax som är gjort för brynen. Och medan jag gör det här, hörni, jag jobbar alltså in det. Och sen jobbar jag upp det. Viktigt att få verkligen gelén över hela brynen, annars kommer det inte att hålla hela dagen. Just a FYI. Jag har alltså valt en utav de fyra som är i topp på Lyko. Jag har åsikter om de flesta sakerna i de flesta små rutorna här som ni kommer att se. Men jag har alltså valt en produkt som jag antingen älskar eller jättegärna ville testa. Och det finns ju då några sådana saker, som bland annat den här Bare Minerals highlightern som jag är orimligt taggad på. Och Pixie Bronzen, fast i en lite mer rimlig färg kanske. Så nu i alla fall då, så ser jag först till, jag tar en liten topseluring här bara, och tar bort överflöd på huden, för det kommer synas lite sen när man lägger foundation. Sen så ska man bara göra the waiting game. Hade jag inte spelat in, så hade jag gått vidare till min ögonskugga. Men det gör jag inte nu. Jag lägger på, jag väntar en stund tills de här har torkat helt. Och sen så lägger jag ögonskuggsbas, och sen ska vi fortsätta framåt. Okej, jag valde ju också lite verktyg ska jag säga. Jag valde inga ögonskuggspenslar, för det var inga i topp och jag tyckte det var svårt att välja. Så att jag tänkte, screw that. Men jag köpte ett kit till ansiktet och en liten svamp extra. Ni vet ju kanske redan att jag älskar Real Techniques svampen. Och jag råkade köpa två av den här från Lyko. Så jag var och blötte den här innan jag började spela in. Och det här är alltså Makeup Sponge by Lyko. För det första, hur jävla snygg eller? Den känns riktigt mjuk och härlig. Så jag jobbar bara in det sista ögonskuggsbasen med den här. Lite kompakt, men verkligen mjuk och följsam.
Det ska bli spännande att se hur den här applicerar foundation sen och krämprodukterna liksom. Men jag var bara tvungen att, lala. Ser inte ut att suga in speciellt mycket produkt heller, ser ni det? Man ser att ögonskuggsbasen är bara precis på toppen. I like that. Så, ja, de här kommer jag prata lite mer om sen, verktygen. Nu då, alltså när det kommer till Lykos bästsäljare så måste jag säga att jag är nog lite skyldig till några i alla fall utav de här produkterna, eller i alla fall hjälpt till på några av de här produkterna. För det är en hel del utav mina favoriter i den här. Och den mest sålda ögonskuggspaletten på Lykos hemsida är inget mindre än Soft Glam. Och det här är Anastasia Beverly Hills och min absoluta favoritneutrala ögonskuggspalett och har varit sedan tidernas begynnelse, typ sedan den släpptes. Formulan är helt magnifik. Färgskalan är en helt fantastisk dröm. Den här passar perfekt till vardags, fest, bal, bröllop, tärna. You name it, du kan använda den här. Du kan göra as smoky och sexigt. Du kan göra väldigt mjukt och följsamt. Du kan blanda i lite kyla i. Du kan ha den här varma skimren i smöriga och krämiga och pigmenterade och härliga. Och det här är verkligen en palett som alltid borde vara på bästsäljande på samtliga webbshoppar. Annars så gör man någonting fel alltså. Så Lyko gör någonting jävligt rätt. Och jag måste säga att jag antagligen har hjälpt till med det. Just a teeny tiny little bit. Jag gjorde en väldigt sotad och härlig, vad ska man säga, cat eye på min Instagram efter att ha tagit inspiration ifrån min vän Nats som har en, ja hon sa en serie i alla fall på sin Instagram. Och jag tänkte att jag skulle efterlikna den idag, så det här blir en sotad liten look. Så vad gör jag? Jag börjar med att ta den svarta som heter Noir, jag vet inte om man säger så. Och när jag jobbar med svart, oavsett vilken ögonskugga jag jobbar med, så jobbar jag med det innan basen. Sen börjar jag med att trycka fast den här svarta färgen längst med hela mitt lock som en eyeliner. Fördelen med en lite sotad variant är att man inte behöver vara tvärnoga, utan på med det bara. Okej, när du ser ut som en panda, då tar du lite mer produkt. Och sen gör du själva vingen. Okej, är ni med? Bara lite sådär, sloppy sloppy, inte alls noga. Kom igen, smink ska gå fort ibland, det ska vara snyggt. Nu tar jag en liten blending brush. Och så går jag inte in med någon extra produkt, utan jag börjar bara flytta på den här svarta, bara lite grann. Nu har vi gått från Panda till Margareta 2011. Och nu kommer jag gå in med Burnt Orange och Rustic, som är de två lite mer neutrala bruna i paletten. Lägger precis över kanten så här. Först kommer det se helt vansinnigt ut. Sen så kommer det bli snyggt som fan. När jag sedan har fått på det så går jag bara över med en stor fluffig pensel. Just det här är en Sigma E40 och det är en utav universums bästa blending brushes. Finns såklart på Lyko. Alltså, det finns, jag undrar om inte det här är maxen, nej det är E40. Det här är mitt äldsta exemplar bara. Det här är typ tre logos sen, alltså Sigma har bytt logga typ tre gånger sen dess. Och den är bara så stor och fluffig och härlig. Den här borsten är den bästa jag har i hela min kollektion. Och jag svär att jag har gjort hundratals sminkningar med den här. Alltså jag köpte den exakt det här exemplaret, exakt den här skaftet för typ 8 år sedan. Och jag använder den varje vecka, om och om igen. Och den är så mjuk och härlig och perfekt. Så är det. Jag bländar lite här, inte så noga. Det är mantrat idag. Det är inte så noga. Jag tar lite grann av Burnt Orange som är den här ljusaste bruna i paletten. Och det är verkligen the perfect light brown. Den här egentligen, jag hade inte tänkt att prata om den här, men ni vet att jag alltid har en, oj då, Bioderma micellärvatten på mitt bord. Både den röda och den blåa är chef's kiss. Och en liten sån här bomullsrondell. Och sen så nu, innan jag lägger skimret och det sista delen på ögat, så tar jag den här bara och följer min vagga under. Ser ni? Ögats vagga och dra utåt för att få en rak och fin kant. Ögat svagga och utåt. Man kan göra några gånger, dra inte för långt så ni får lägga till nytt svart. Jag brukar använda lite olika färger till det här, men jag är ganska säker på när jag använde den här sist att det var den här som heter Glisten som jag använde. Och den lägger jag bara precis mitt på locket här nu. Precis över det svarta. Jag kan fylla i det svarta lite om det hamnar efter. Eller över, eller ni förstår. Och sen så bara tar jag, jag vill inte att det här ska bli en supertydlig, förstår ni, skimmer, utan bara lite grann mitt på locket. Det förhöjer hela looken. Och sen tar jag bara lite av det svarta allra längst ner och bländar så att det, vad jag ska säga, det skimriga inte tar över på eyelinern. Sista steget jag ska göra i den här
sexiga looken är att ta lite av det svarta. Sen så, där kommer jag nog få förbättra lite när jag har gjort min bas sen, men jag gör det nu ändå så att jag inte glömmer det. För det är vad jag tycker gör den här riktigt kattiga och snygga. Jag lägger lite grann inne, ser ni? Så att jag förlänger hela ögat. Oh! Det är så snyggt. Det är så snyggt. Och samma sak, det blir alltid sämre på den här sidan. Jag tror att mitt ögon, alltså anatomin för mitt öga, alltså hur mitt öga är uppbyggt, är lite annorlunda på det här ögat. Men där har ni en perfekt look med Anastasia Beverly Hills Soft Glam. Och det är en helt ljuvlig palett. Och om du inte äger den här, alltså, du missar något alltså. Du missar någonting brutalt mycket. Bästa mascara på Lyko chockerade mig lite. Varför? Jo, absolut inte för att den är dålig. Snarare för att den är så jävla bra. Men det finns ju så mycket bra mascaror. Topp 4 på Lyko var allihopa bra. Men jag valde den som jag själv använde mest av dem. Jag har en helt splittans ny här nu och det gör mig väldigt glad. Det är ingenting mindre än Maybellines Sky High Mascara. Den här kom, stal alla våra hjärtan och kommer stanna för alltid. Alltså den här är så... Och då menar jag så himla bra. Jag kommer att använda ett par lösögonfransar idag. Ni vet att jag är en lösögonfrans kind of girl. Men jag kan bara säga det. Att den här är så bra. Den finns också i en vattenfast variation om man föredrar det. Men personligen så föredrar jag en helt vanlig mascara. Och planerar jag att gråta så tar jag ingen mascara överhuvudtaget. Och om jag... börja gråta ändå, då får det se ut som det gör, helt enkelt. Så ofta gråter jag inte. Förstår ni? Den här mascaran är bara chefskiss. Jag älskar allting med den här mascaran. Nu har jag ju väldigt svarta, så jag vet inte om ni ser så mycket. Men ett litet svart lager är så himla fint. Det är så, den är så separerande, fransarna blir så himla långa. Nej, den här är verkligen värd prislappen. Och nu då, med kampanjen, så är den här... till så bra pris. Så har ni rättat efter en bra mascara? This is it alltså. Det finns många bra mascaror men det här är definitivt topp. Och jag fattar definitivt varför den här är bästsäljande. Och medan mascaran torkar lite där så ska vi hoppa över och prata om frans här. Men som sagt, Maybelline Sky High. Pissigt bra liten mascara. Så check that out. Fransar däremot. Jag är inte så chockad över att Depende är topp. När jag beställde grejerna till den här videon så var de här två Depende-fransarna inte i lager. Och det gör mig jätteledsen. För att jag hade jättegärna velat använda dem. Jag älskar Depends fransar. Men jag älskar också den fjärde. Och det är inget mindre än NYX Jumbo Lash. Och det här är i färgen Fringe. Eller färgen i stylen Fringe Glam. Och jag har använt den här tidigare flera gånger på ganska kort tid. Om ni tittar på mina Instagram tutorials och så. Eller på TikTok eller sådär. För jag har använt den här flera gånger nyligen. Men jag köpte ett nytt fräscht par för att ni skulle få se hur den ser ut till den här videon. Och det är, de är jättebra. Älskar inte förpackningen NYX. Jag måste säga det. Det är supersvårt att förvara dem. Om ni tittar nu då, så här ser liksom den ut utanför den här. Det går an, väldigt smidigt. Men det står då inte vilka det är. Så då tappar jag bort det till nästa gång. Och så frågar ni, vilka är det? Och så vet inte jag och så blir alla ledsna. Ni vet, det håller inte. Men de här är verkligen så fina. Det är som en Ardell Demi Wispies. Som jag helt för övrigt förutsatte skulle vara toppsäljande frans fortfarande. Det är ju typ världens mest sålda frans. I don't know om det är facts, men jag skulle gissa det i alla fall. Men de är väldigt lika dem och de här, den största fördelen med de här nya fransarna ifrån NYX är, ni ser hur tunt bandet delar. De går att applicera så himla enkelt och så himla, det blir bara så jävla snyggt. De här är riktigt, riktigt bra. Jag tycker att det är jättesvårt att applicera fransar på video för att jag måste böja mig ner utav helskotta hinner hit för att jag inte ser någonting. Och då funkar inte det i kameran, förstår ni? Så jag ska sätta på mig fransarna off cam. Det finns tutorials både i mitt Instagramflöde och på TikTok och sådär. Om ni liksom, det är inte så svårt att hitta om ni vill se hur jag applicerar fransar. But it's very easy och de här är superfina. Så jag sätter på mig dem och sen fortsätter vi framåt. Ursäkta, de här fransarna var så fina. För jag är osäker nu om jag verkligen har haft den här stylen på mig tidigare. Jag känner inte riktigt igen den. Jag vet inte om det blir så för att jag har den här ögonstylen. Och det här är ju ingenting som jag kanske har varje vecka liksom. Jag brukar ju ha lite mer
färgsprakande så, men de är, jag vet ju i alla fall att hela deras sån här jumbo lash grejerna är så lätt att applicera. Perfekta, vad ska man säga, nybörjarfransar, eller om du tycker att det är svårt med fransar liksom. Svinfina, hur som helst, så 10 av 10 lätt. Så fina och känns inte överhuvudtaget på mina ögon. Nu ska vi fortsätta med basen. Och jag är taggad. Vad är det första som jag älskar? NYX Plump Right Back Primer. Vi har pratat om den innan. Vi har pratat om den många gånger innan. Det är en fantastisk liten sån här, ni ser, gelbaserad, klibbig, klabbig, återfuktande grej. Passar perfekt på både oljig och torr hud. Blir kladdig som sagt, den återfuktar, den är inte ett dugg fet på något vis, det är därför den funkar för alla. Men den klibbar och klabbar och återfuktar som sagt då, utan att flotta ner ansiktet. Mitt bästa tips när du använder en sån här gelbaserad primer, det är, du tar på en ganska riklig mängd. Du ser nu, det här är allt jag gör med primer. Jag jobbar inte in den, jag gnuggar inte in den, utan jag lägger bara ut den på huden. Sen tar jag direkt setting sprayen. Och ni vet ju redan, jag kommer prata om den här alldeles strax, men ni vet redan, och ni förstår ju. Sen så lägger jag då setting spray över den här primern. Och varför? Jo, jag ska berätta det. Och jag pratar mer om setting sprayen snart. Det är nämligen så att en sån här typ av primer som har ingredienser som glycerin, ja, jag behöver inte sitta och läsa, men du vet, glycerin, klibbiga, klabbiga så, de jobbar bäst när de är fuktiga. Och du har ju i regel torrt ansikte när du ska sminka dig, och den jobbar allra bäst när den är fuktig. Så att lägga ett lager setting spray gör att de här liksom klibbar till sig, eller måste säga, suger åt sig. Och det är, det är sånt hack, alltså jag älskar det med alla gelbaserade primers, det gäller inte bara den här ifrån NYX. Och den här är supertrevlig, jag älskar The Airless Pump, jag gillar förpackningen, jag gillar hur den känns på huden. Och den är verkligen både plumpande, alltså får huden att se liksom plumpad och ung och frisk ut, och återfuktande. Riktigt bra ifrån NYX, ni vet att jag är kinkig med primers, ni vet mina favoriter, ni kan dem i det här laget. Men NYX är verkligen up there, jag gillar den supermycket, måste använda den mer. Lätt, lätt, lätt. Vi ramlar vidare till foundations. Och här var det ju då definitivt ett favoritkort som spelade in. Alltså jag kunde inte låta bli och välja det. Och så här ser min lilla trashiga variant ut. Det här är alltså från Maybelline. Det är deras 4-in-1 Perfector Glow. Och det här är en multiprodukt, alltså en lätttäckande foundation-ish slash primer slash highlighter slash allting. Och som ni ser har jag typ använt slut på den här. Jag har typ en användning kvar, och jag köpte givetvis en ny ifall att jag skulle hinna göra slut på den här innan videon. Och jag har den här i några, alltså de, jag kan använda ganska många färger, för att den är så lätttäckande att man liksom kommer undan ganska mycket. En sån här typ av produkt behöver inte 35 färger, utan så, för att man kan komma undan så himla mycket både med underton och med mörkhetsstyrka. Jag tänker att jag avslutar här. Som ni ser har den här nya en liten svamp på sig. Jag brukar ta bort den så att den ser ut så här. Alltså varför? För att det är mer hygieniskt. Nu använder jag den här mot ansiktet ändå. Det behöver ni inte göra då. Gör på er hand eller så. Ska se om det här ens kommer upp, det här sista. Jag tror inte att jag får upp det här sista utan att bryta in i den. Vilken tur att jag köpte en ny. Okej, så det jag gör då är alltså, jag använder alltså färgen Light eller Fair. Den här nya som jag köpte heter faktiskt Fair Light 00. Och det var bara för att det var den som fanns i lager när jag beställde. Åh herregud. Jag ska bara lyckas ta mig in den här, ge mig en sekund. Okej, så det jag gör då är alltså att jag direkt bara, det bara slita bort den. I don't give a crap. Jag vet inte varför folk, eller varför företag envisas med de här små svamparna på allting. Inte favorit ska jag säga. Oj, här kommer det. Och jag bara kör ut den så här i mitt ansikte. Man behöver inte tvär mycket, det där var nog lite för mycket. Men, jag hoppas att svampen tar upp lite. Så. Och den här i alla fall, alltså det är helt sjukt. Det här har blivit liksom min, jag kör nu svampen som jag blötte tidigare, som vi pratade om Lykos. Nej men alltså jag gillar den här så mycket så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Det här har liksom blivit min ultimata favorit på noll och ingenting. Jag kan inte sluta använda den här, och jag förstår verkligen varför den där är på mest sålda. Den är billig, den är så himla fin på huden. Den är lätt att jobba med, man kan ändra den väldigt mycket beroende på vad man har till. Alltså du kan pudra den fint, den sitter fint hela dagen.
Alltså jag förstår verkligen varför den är på bäst säljande, eller mest sålda liksom, på Lyko, för att med all rätt. Svinbra, har ni inte testat, testa. Så jävla bra, så jävla bra. Concealer då? Wow! Det var svårt att välja. Men jag valde ändå en gammal goding, för att jag brukar få en hel del frågor om det här, så jag tänkte att jag slänger in det här. Det här är från NARS. Det här är NARS Radiant Cream and Concealer. Jag har den i färgen Vanilla. Och det här är liksom en utav the OG concealers. Mängden människor som har rekommenderat den här över, eller genom åren alltså. Jag brukar lägga lite mer i T-zonen nu som jag har så lite täckning. Men man behöver ju absolut inte det. Och hade man velat så hade man kunnat till exempel, ni vet, spotconceala lite där. Men det är mer sår för att jag kan inte låta bli pilla. Och det är så mycket textur ändå, så jag vet inte om jag bryr mig. Men alltså den här är med all rätt sjukt bra. Den är ganska tjock i konsistensen, men det är också för att den har väldigt mycket ingredienser i sig som gör väldigt mycket näring till huden. Alltså den har väldigt så här vårdande, återfuktande, plumpande ingredienser som jag vet är anledningen till varför många gillar den här. Den är absolut inte dunder, vad ska man säga, nu ska jag försöka inte förstöra ögonskuggan där, lystergivande, utan den har mer av en satin finish. Alltså den är inte matt, men den är inte heller liksom glansig eller vad man ska säga. Den har ganska hög täckning, så man behöver väldigt lite om man bara vill jämna ut lite grann. Och den bländar fint. Ja, men det är en superfin verkligen liten concealer. Jag förstår varför det här är en bestseller. Och det här är ändå en OG product. Alltså den här har säkert funnits, den måste funnits i 10 år snart. Det måste den ha gjort. Och den är fortfarande lika bra. Alltså den håller fortfarande. Många produkter blir liksom lite outdated efter några år. Det har kommit bättre, nyare, billigare, bättre, ni fattar. Men med NARS Radiant Creamy Concealer, den fortsätter liksom hålla år efter år efter år. Vilket jag, NARS alltså, de gör baser så bra. Ni vet att NARS Light Reflecting Foundation, som också finns på Lyko, är min absolut mest älskade foundation. Och NARS gör otroligt bra baser, generellt. Jag kan säga också nu att jag gillar verkligen den här svampen. Den har definitivt lite mer, alltså den är lite mer kompakt än mina absoluta favoritsvampar, till exempel Makeup Store svarta som ni vet att jag älskar. Men den är väldigt väldigt bra, den är väldigt trevlig, speciellt med tanke på hur billig den är. Jag tänkte att vi skulle slita upp det här Real Techniques-kittet. Och som sagt, den här svampen här i, ni vet redan, den är skitbra. Jag har flera stycken här i lådan liksom, med rena här igen på toppen bara, som jag redan äger. Och den är verkligen jättebra. Jag poppar den här direkt i min lilla låda med grejer. Men här i så är det då alltså en stor fluffig pensel. Det här är en av liksom the OG älskade produkter ifrån Real Techniques. Den här heter bara Blush Brush. Jag älskar också att Real Techniques inte är så komplicerat. En produkt som vi ska använda jättemycket idag till kontor och så. Det här är deras Expert Face Brush. Och sedan har vi en lite mindre fluffig pensel som vi kan använda för att sätta under ögonen. Vi kan använda till highlighter. I'm very excited about it. Och den heter Setting Brush. Det här, jag har några sådana här. De här brukade vara så sjukt bra. Jag hoppas verkligen att den här är bra. De har gjort om den lite. Och jag kan inte riktigt säga, vad ska jag göra med plasten? Jag kan inte riktigt säga vad det är de har gjort om. För att det är ett litet tag sedan jag hade en sån här. Men det här brukar liksom vara the OG. Den känns väldigt bra fortfarande. Och sen har de en lite mer kompakt, lite mindre, som heter Deluxe Crease Brush. Som jag absolut inte skulle använda till ögonskugga. Däremot hade den varit jättebra till ögonskuggsbas under ögonen och så. Men det är de här som vi har att jobba med för basen. Och det här är mer än tillräckligt för basen. Speciellt i kombination med svampen. Man fick ju en svamp i kittet, men nu använder jag Lykos. För att jag vet redan att Real Techniques är så bra. Vi ska börja nu, jag har ju ett puder och så givetvis, vi ska sätta under ögonen sen. Men jag börjar med bronzer. Och jag har ju då redan testat Pixies on the Glow Bronze. Och det här är då alltså Tinted Moisture Stick. Men jag köpte en alldeles för ljus färg. Ser ni? Den här är jätteljus. Det här är i färgen, och nej, nu åkte svampen åt helvete. Soft Glow. Och det hör ni ju. Det går inte för sig, jag måste gå och hämta svampen, be med. Och jag kan ju säga det att den här färgen kommer inte, funkar inte som mig som bra, så jag har inte kunnat utvärdera den här. Men den här på kroppen i sommar kommer bli sinnessjuk, säger jag bara. Men nu i alla fall då, så var den här topp säljare. Och jag tog också den färgen, för att på Lyko så står också det är färgerna som säljer bäst som är längst upp. Och det här är då On The Glow Bronze Beach Glow. Och nu hoppas jag, den här ser ju, om ni ser på förpackningen, bra mycket mörkare ut. Så jag hoppas att den här kommer funka. Annars så, är det svårt dess. Kartong bort. Åh, bra. Ska
ska vi se hur du tar bort dig lite. Okej, den är betydligt mörkare i alla fall. Men den här är för mörk istället. Nej, det kommer det nog inte vara. Okej. Jag tror att jag... Vi håller på att glömma contour. Jag gör bronzer först, så gör vi contour sen. Då kommer jag att ta... Jag tror att jag tar direkt på svampen. Det känns säkrast. Oj då, den här färgen var mycket bättre på mig. Jag trodde liksom att när jag köpte den första gången, jag bara, den här kommer jag aldrig kunna använda. För den här är alldeles för mörk, men kolla vad mjuk. En väldigt, väldigt rödtonad bronzer. Färgmässigt så är den kanske inte den absolut bästa färgvalet för mig. Men, jag bara gnuggar så här om ni undrar. Men, nu kan jag i alla fall utvärdera formulan. Och den är ju bästare, så jag gissar ju att folk verkligen har tyckt om den här. Den är väldigt, väldigt ny, så jag var faktiskt ganska chockad över att den var toppsäljare på Lyko. Men kolla vad lätt den blända, eller? Oh Jesus. Nu ska jag se här. Okej, jag gillar verkligen den här svampen. Som sagt, något kompakt, men alltså den gör det den ska. När de är lite för kompakta, då brukar det tyvärr vara så att den kan lyfta foundationen lite och så. Ingenting här. Okej, den här var jättefin. Okej, jag förstår. Och nu har jag en väldigt ljus och en väldigt mörk. Så jag tänker att om jag hade tyckt att den här var lite för mörk så hade jag kunnat... Var la jag locket i den här då? Där. Den var så jävla mörk så jag såg den inte. På mitt vita bord, jävla geni. Men kolla bara, vad lätt den här bländade och fin den är. Och som ni strax kommer att få se, fan vi köper en gång. Bästsäljande blushet är Pixies. Precis samma produkt fast i rouge. Och de här, jag har ägt alla tre färgerna. Jag har två stycken kvar nu. Den typ rödtonade använde jag så himla lite. Så den gav jag bort till en vän som ville testa den här. Men det här är alltså On The Glow Blush. Och det här är då som ni ser samma typ av produkt. Och det här blev, det måste ju ha varit förra året. Vilket snack. Wow vad vi älskar den här. Och jag gör fortfarande det. Jag tycker att den här är svinbra. Den här vet jag går bara att måla på huden. Men för sakens skull så målar jag, vad heter det? Nu borde jag verkligen ha lagt kontoren innan den här, men är det svårare? Kom ihåg att jag hade lagt kontoren först hörni, om ni vill lära er någonting och inte bara prata om produkterna. Men alltså kolla den här, och du vet de är så fina och de sitter så fint och kolla vilket lyster man får av de här produkterna. Man behöver ingen highlighter, nu älskar jag highlighter. Så jag ska ju ha det ändå såklart. Cause I'm extra, men kolla bara på den här. Det här är i färgen Fleur, men både den här och den lite mer orange tonade som inte jag kan namnet på nu var på toppen. Och det är med all rätt, de här är svinfina. Bronsen svinfin, de här, alltså jäkla vilket bra jobb Pixie har gjort med hela den här balm stick grejen alltså. Look at my base honey. Amazing. I love it. 10 utav 10. Så glad att jag ändå, jag hade inte tänkt att köpa den mörkare förrän jag gjorde den här videon, för att jag bara, då får det vara liksom. Men jävla vad fin, kolla bara. Shit, shit, shit. Min favoritkontor är också den som är topp. Och toppplaceringen är två färger, båda de färgerna som jag vanligtvis använder. Och jag vet att det här är mycket mitt fel, att den här är på bästsäljande. För fy fasen vad jag har pratat om den här. Och fy fasen vad jag älskar den här. Det här är inget mindre än Isadoras Contour Stick and Brush. Jag använder vanligtvis färgen 32, men jag har också färgen 30. Oj, nu släppte jag av. Den ena sidan har en liten borste. Den ska jag inte använda idag, utan jag ska använda den här sidan. Och jag kommer lägga lite contour då. Och den här är inte jättekall. 30 är ännu kallare. Men jag känner inte att jag ska lägga lite här med. Jag känner inte att jag vill vara superkall idag. Jag vill vara väldigt bronzig och ljuvlig. Nu kommer jag använda den här som jag älskar till. Det här vet jag redan att jag gillar. Jag har en annan, alltså en lite äldre variant. Till contour. Det här är alltså Expert Face Brush. Och den är ljuvlig till contour. När jag har jobbat som makeupartist och frilansat så har jag använt den här i så många år. Och den här kombinationen är dödlig. Jag drar först och sen duttar jag lite. Sen kommer jag alltid att gå in med svampen lite. Vanligtvis så går jag in med svampen när jag lägger resten. Men den här borsten är absolutely wonderful. Och kolla bara här. Kolla kontorn. Kolla kontorn. Kolla den här kombinationen. Dödlig. Kolla bara. I love it. Alltså du vet att jag är ju för lat för att kontora på en daglig basis. Men jävlar vad det gör skillnad i basen. Man får så mycket dimension och så mycket truddelutt. Och det här är verkligen en av de mest krämiga, fantastiska kontorprodukterna. Genom tiderna, oavsett prisklass, bla bla bla.
Jag vet inte vad Isadora har stoppat i de här, men det kan vara valfri drog alltså. Drug of your choice. Och jag hoppas verkligen, jag sagt det förut, jag kommer säga det igen, jag längtar tills dagen de släpper blushes i den här formulan. För att då är the rest of us were pooped. Det är bara att slänga hela lönen på Isadora. Och fram till dess så köper ni den här hörni. Ni kommer inte att ångra det. I'm just saying. Nu ska vi lägga highlighter. Eller ska vi, nej vet du vad, vi sätter ansiktet först. Jag tar åt mig all cred för det här. Alla pratar om den här numera, but I was first. Alltså mängden gånger jag pratat om den här, och ni måste vara så trötta på mig. Och jag tar verkligen åt mig 100% utav Lykos försäljning. Nej, det gör jag inte, men alltså jag borde göra det. Och det är inget mindre än Kimchi Chic, deras translucent loose powder, puff puff pass, set och bake powder. Och det här är alltså ett setting powder som man också kan bake med. Det brukar inte jag göra. Jag har den i färgen translucent. Mängden gånger jag har sålt slut på den här. Varsågod Lyko. Nej men alltså jag bara skojar. Men alltså det är helt sjukt. Den här är så bra, så jag vet inte vad. Och vad ska man applicera den här med? Jo, inget mindre än Linda Hallberg eller LO Cosmetics, deras puderpuff. Det finns inget annat alternativ. Alltså det är den här grejen. Och ni, alla ni som har testat, skrivit till mig och bara, varför har jag inte testat tidigare? Vad gör jag? Jag tar en helt ren liten LO Cosmetics puff, dimpar i pudret ganska mycket för att jag liksom så, och sen så trycker jag mot locket, så jag trycker in produkten i puffen. Very important. Alltså lovely little puder. Den här är så bra, den här är så bra. Sen så då, först och främst alltid så går jag in med svampen, dubbelkollar att ingenting har lagt sig. Alltså den här NARS concealern är grym. Och sen trycker jag. Och jag är så lätt på handen hörni. Alltså jag har aldrig varit så lätt på handen i hela mitt liv som när jag lägger puder. Lite grann precis på mitten av näsan, för att jag ska strax lägga vanlig highlighter där. Och så är det. Sen tar jag den stora fluffiga penseln bara ifrån Real Techniques. Åh, den här är så mjuk, jag glömde bort det. Alltså Real Techniques gör ju fan bra penslar alltså. Jag kommer ihåg The Grip Real Techniques hade på oss i många år. Alltså rätt förr så fanns det så här många, noll alltså, prisvärda borstmärken. Sen kom Real Techniques och bara boom, blew us out of the water. Nu finns det ju betydligt fler prisvärda borstmärken, men alltså this one, so good. Eller alltså märket i sig, så himla himla bra. Gud, jag är en sån baby då. Nu kommer jag ta första ögonskuggspaletten bara och blända lite av det här mörka under ögonen. Och sen fortsätter vi med highlighten och det. Okej, snälla, jag ser ut som 10 miljoner kronor. I don't even care anymore. Alltså nu ska vi testa den här. Det här är Bare Minerals Endless Glow Highlighter i Free. Och jag måste säga att jag är lite chockad över att den här var uppe så himla högt. Men när jag tittade på den här så är den så fin. Och någonting säger mig att jag redan har testat den här, men jag kunde inte hitta någonting när jag sökte på min kanal. Så jag tar tillbaka, jag ber om ursäkt om jag har testat den någon gång. Ta den här setting brushen då. Åh, jävlar vad pigmenterad. Okej. Ja, jävlar i min låda. Förlåt Lyko för att jag svär, men jag kan inte hålla mig. Oj, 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 vad fin. Okej, jag kanske förstår nu. Den är ganska mörk, men den funkar för mig tycker jag. Det är precis på håret så att säga. Ge mig en månad till i lite sol, vårsol, så kommer den att vara perfekt. Allt är över med en svamp, hörni. Så att allt är seamless, väldigt enkelt, väldigt... Damn, Bare Minerals. Alltså Bare Minerals är ändå underskattat hörni, det måste jag säga. Jag gillar skitmycket av deras produkter, jag tycker de får alldeles för lite hype. Men så himla fin. Okej, okay. You surprise me, girl. Jag har redan fuskanvänt setting sprayen lite. Men det här är bästsäljaren och den har 2 av 4 platser med all rätt. Det här är Urban Decay's All Nighter Setting Spray. Och det är enligt mig världens bästa setting spray. Det finns ingenting som riktigt compares. Och den här har liksom varit the OG setting spray så länge jag kan minnas. Och jag ser liksom ingen, vad ska man säga? Nowhere way out of it. Det är bara, den är bara så bra. Så jag dyker in. Åh. I kättingsprayens värld. Oh, jag jävlar i min låda, vad snygg man kan vara. Eller läppen då.
Oh my lord. Någonting som jag är absolut gladast över när det kommer till att Lyko har köpt Makeup Store, och numera så finns ju Makeup Store exklusivt på Lyko, är på grund av deras läpphänner. För er som inte vet det och inte har koll på det, ni har säkert hört mig prata om det 1000 gånger nu, men jag brukar vara butikschef på Makeup Store. Jag tycker om supermycket av Makeup Stores produkter, och jag är ju som sagt extremt liksom van att jobba med deras produkter när man har varit butikschef och sådär. Och jag tycker att de gör otroligt hög kvalitet, och är det någonting som de gör dödligt bra så är det läppennor. Ni vet att Natural och oj, Nude Beauty, gud jag, det bara försvann. Det är mina mest använda läppennor över hela världen. Och de är så bra. Och den här lilla busen var överst på läpppennor. Och det här är Makeup Stores Fairy Tale Dream. Och det här är typ den perfekta bröllopsläppen. Alltså, jag kan säga det nu. I'm calling it. Om du gillar en väldigt dov, nude, rosa ton så kommer du älska Fairy Tale Dream. Absolut ljuvlig. Och eftersom jag ska bara ha ett läppglans över det här så tar jag bara någon liten penna och bländar ut kanterna. Det kommer också få det att se lite mer naturligt ut. Nu har jag väldigt väldigt bronsigt smink idag, och då ser den här väldigt rosa ut. Men alltså den här är och formulan är magnifik. Något utav det absolut bästa ifrån Makeup Store. Sen då, överst på topplistan så fanns det 3 stycken läppglans, eller 4 stycken, men 3 stycken av samma produkt. Och det här är de otroligt berömda Essence Juicy Bombs. Och jag vet att Essence och så aldrig är med när det är kampanjer, men jag måste ta med de här ändå. Det är bara så, Essence är redan så jävla billigt. Jag tror att jag betalade 17 spänn för de här. Och det är 3 nya färger. Och eller vad ska man säga, smaker. Det är i alla fall Lovely Litchi, Witty Watermelon och Poppin Pomegranate. Och jag tror faktiskt att jag tar den mest nudiga, bara för att jag har ganska nude smink generellt. Och de här är absolut ljuvliga. Några av marknadens bästa lipgloss för 17 spänn. Så ni behöver ingen erbjudande eller kod på de här. Åh. Vad god den här var. Ät inte era läppglans, men om ni ska äta era läppglans så är det ju bra att äta dem som bara kostar 17 spänn. Oj, oj, oj. Snälla rara. Jag älskar det. Alltså, jag älskar det. Nej, men de här är bara så fruktansvärt bra, alltså. Juicy bombsen, alltså. Det är helt sjukt vad de är bra. Var det allt, eller? Det var allt! Låt mig bara släppa ut håret och lite, så rappar vi upp. Och där hör ni, så har ni ett full face där jag testar slash pratar om de absolut bäst säljande sminkprodukterna på Lyko. Och som sagt, den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Jag älskar Lyko, glöm inte bort att kika i appen. Som sagt, det är en supersmidig app och ni samlar poäng som ni sedan kan få gratis prylar för. Så jag tycker definitivt att ni ska kika in Lykos app, den är verkligen supersmidig. Och som sagt, det är upp till 20% på massor utav produkter hos Lyko just nu. Så det är verkligen värt att slå en liten kik. Och är ni sugna på någonting utav det som jag pratade om, eller bara vill kika mer på dem, så finns alla produkter länkade nedanför i videon. Hoppas att ni har gillat dagens video. Tack så mycket för att ni hänger här, för att ni tycker om att hänga här. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen också, om du inte redan prenumererat på min kanal. Ses vi igen snart!